bäst elden. De är 8 till antalet, 100 meter kvar. Och de är iväg invändigt, nummer 1, Feset Lynet. Det är nummer 1, Feset Lynet, galopp i starten för nummer 4, Müller Fax. Nummer 5, Halsta Lotus, fram på utsidan om nummer 1, Feset Lynet. Galopp också för nummer 3, Slättvoll Rambo. Det är nummer 1, Feset Lynet, som håller täten. 5, Halsta Lotus, där på utsidan. Det är nummer 6, Pillajan Aronäs, och finns i rygg på ledaren med som fjärde, nummer 2, Faxe. Bakom nummer 2, Faxe, finns också nummer 7, Torpakar, och nummer 9, Bäst Elden. Nummer 1, Feset Lynet, med nummer 5, Halsta Lotus på utsidan. Nummer 6, Pillajan Aronäs, finns med som tredje. Upp här för 500 meter. De inleder halvarvet och då stannar klockan på 20,3. Steg bäst minne handlar det om. Året är 2011. Det är Jan-Ove Olsen, ett Feset Lynet, som anför. Med Ulf Olsson, 5 Halsta Lotus på utsidan. Axel Lahtinen finns i rygg på ledaren med finske nummer 6, Pillajan Aroni. Nummer 2, Faxer, med som 4. Där finns nummer 7, Torpa Karl, som 4 på innerspår. Har där snett på sin utsida nummer 3, Slättevall Rambo. Där finns 9, Bäst Elden. Och tillbaka efter sin galopp då nummer 4, Müller Fax. Upp här för 1000 meter. Den inledande kilometern har de travat på 20,1. Det är riktigt bra fart med nummer 1, Feset Lynet, fram. 5 Halsta Lotus finns på utsidan. Med som tredje nummer 6, Pillajan Aroni. Det är dessa tre som har gått loss. Som 4 finns sedan nummer 2, Faxe. 1 Feset Lynet slog Halsta Lotus i slutet på maj. Då var det elitkampen under elitloppshelgen. Ska han göra det igen? Vi får se. Nu pressar han på utsidan. Sveriges bästa kallbod, kanske världens då. Nummer 5, Halsta Lotus, som har ett övertag i andra spår. Med där bakom nummer 6, Pillajan Aroni. Där nummer 5, Halsta Lotus, som leder. Här kommer nummer 6, Pillajan Aroni. 5 Halsta Lotus, upp på utsidan. Finske nummer 6, Pillajan Aroni. 5 Halsta Lotus är på väg att få däng. Det är 5 eller 6 sista biten. Det är nummer 6, Pillajan Aroni.